Det är många som sagt att jag ska göra en båtreview på min nya båt. Så det kommer nu. Eller vänta, inte den båten. Den här båten tänkte jag. Den där var för ful. Det här är en riktig sportfiskebåt och jag har haft den nu i ett par månader. Så jag har riktigt kunnat testa runt nu och se vad jag tycker om den. Jag och Edvin det här året kommer ha 2 olika båtar. Jag kommer ha den här och sen så kommer Edvin ha en liten större. Och vad är det för båt Edvin du har? En Classic. En Aluminiumkraft Classic. Så den Edvins Classic så kommer vi ha när vi fiskar på stora vatten så som Vättern och Vänern. Och den här båten kommer ha när vi fiskar på grunda ställen så som i skärgården. Kanske i sjöar som är lite svårare att rampa på. För den här båten, den väger inte alls mycket med all den här utrustningen. Så även om det är en dålig ramp så kan du rampa den, bara det är en ramp eller en sansrad eller någonting så kan du rampa den vad som helst. På den här båten så har jag en väldigt bra motor. Det är Mercury 40 hästar så den är perfekt till att dra grisar med. Eller för att åka till grisarna. Och även om den här båten är ganska stor så har jag kommit upp i 25 knop med den här 40 hästars. Och 25 knop det är ungefär 46 km i timmen. Så man kan säga att den här båten den går ändå undan på vattnet och tar en snabbt till grisarna. Och på den här motorn så har man någonting som heter rorkult. På förra båten som vi hade så hade vi en styrpulpet. Nackdelen med styrpulpeten är att det tar upp väldigt mycket plats inuti båten. Det är mindre plats att stå och kasta. Nackdelen med rorkult är dock att det är lite, du måste hålla emot lite med armen så det är lite jobbigare att styra den. Men fördelen är att du har mycket mer plats inuti båten. För bara titta här. Här har du mycket plats här. Här är ett stort och fint kastdäck. Här inuti här satt styrpulpeten på förra båten. Så man blir av med typ, ändå ganska mycket. Men det här öppna och fina ytor. Du kan ha spön här. Och sen här framme har ett till kastdäck. Så vi kommer inte ha någon problem med att få plats i båten kan jag säga. Vi kan ta alla våra fiskesaker och ta med någon annan också. 3-4 pass, det kommer fungera. Bensinmotorn är perfekt om man ska åka snabbt till fiskeplatsen. Men när man väl är framme, då vill man ha en elmotor som man kan köra sakta in på grunda vatten. Eller även ankra på djupare. På den här båten så har vi en Minkota Terrova. Och Minkota Terrova, det är en riktig slitverk. Här har vi kontrollen till elmotorn. Och som ni ser här så har den alla möjliga knappar. Där startar man den, där ankrar man, där kör man snabbt till grisen, kaninfart. Och det som jag gillar med den här dosan är att du kan se allting på den här skärmen. Du ser exakt vilken fart du kör, du ser vilken hastighet, om du är ankrad eller inte ankrad. Så displayen här är guld värd. Elmotorn, eller sladden till elmotorn är väldigt lätt att plugga in i båten. Det är bara att ha sånt här fäste, snabbfäste och så bara trycker man in och så här så är den connectad. På många båtar så är det ibland lite krångel att sätta på huvudströmmen, men inte med den här båten. Den är bara här och sen så vrider man på knappen och då så sätts någonting som är bakom mig på och det är den här, en talon. När vi åker runt i Sverige och fiskar och rampar på alla möjliga konstiga ramper så är det många som frågar vad det här är för manik. Och det här är någonting som man ska använda på grunt vatten istället för att lägga i elmotorn. För vi fiskar ganska mycket i skärgården och om man tar och ankar med elmotorn på grunt vatten så kan det grumla upp hela viken. Men den här trycker man bara på en knapp här så händer det någonting där nere. Det händer så här att det åker ner en pinne och den här pinnen åker ner i vattnet och sen så i sanden eller dyn eller vad det nu är för botten. Och sen så stannar båten där och det gör att inte hela viken grumlas upp. Nu går vi vidare till elektroniken och med andra ord ekolodet. Och här, vänta, det är inget ekolod kom på, det är min stora tv-skärm här som jag brukar kolla på alla Team Galant-avsnitt på. Nej, men det är ett 15 tum Humminbird Helix ekolod och det är enorm skärm, men det enda ekolod som jag har i båten. Så det är bra att kunna se alla fiskar var de gömmer sig. I en annan video kommer jag gå in lite mer fördjupat på hur det här fungerar. Men vi har plotter, vi har sidescan, vi har 2D-ekolod, allt möjligt som du behöver. Och om inte så länge så kommer vi även ha Mega Live. Du vet det där nya från Humminbird där man riktigt kan se fiskarna i realtid. Det är så spännande att testa det. Förutom att det är väldigt smidigt att montera på båten så har det någonting som heter snabbfäste. Som ni ser här så tar det inte lång tid att få in alla sladdar. Om man inte vill ha sin båt liggandes i vattnet hela tiden utan vill flytta runt den så man kan fiska olika sjöar så måste man ha en trailer. Och jag har en VDPM-trailer och den är robust och den har flera däck här. Så det gör det så att båten åker lättare ner i vattnet också. Så att båten, när man väl tagit upp den på trailern så står båten stabilt. Men man vill liksom inte åka runt så här och köra på E4 och så bara åker båten av eller någonting sånt. Det har faktiskt hänt mig och Edvin en gång. Men det var inte på E4 och det var inte med en sån här båt. Det var en takbåt. Körde vi runt, sen bara kom vi hem. Och sen så var båten inte där. Och då hade vi inte en VDPM-trailer. Då hade vi Edvins hemmabygge typ till trailer.
Men vi hittade den sen, det var inte så, den låg nära rampen. Det var ingen som hade kört in i den, så det var tur där. Men vi skulle haft en VDPM-trailer, Edvin. Då hade det varit lugnt, Tobbe. Det hade det. Och det är också väldigt smidigt när man ska lägga i båten. För jag hatar när det tar lång tid. För det första så har jag ingen sån här kapell på båten. Och det är för att den här båten är aluminium. Och sen så den här mattan här. Du kan bara ta ett högtryckstvätt och spola av den så är den ren. Det är ingen sån där fin matta som man måste vara känslig om. Så du sparar mycket tid på rampen. Du ska lägga ner och ta upp den. Du vet när man kommer hem en kall dag. Sen så fryser man, vill bara komma hem och ta en kopp kaffe. Så måste man hålla på med kapell. Nej, det behöver inte jag. Också dessutom så vill man inte ha... Jag tycker inte om ljusrampar på trailrar som man måste ta av. Utan jag vill att det ska smidigt där också. Och det... smidigt på den här trailern. Det enda du behöver göra, det är att skruva ut den här skruven, lyfta lite på skruven och den här, och sen så drar du av den här. Och sen så är du redo att börja rampa efter att du gjort exakt likadant på andra sidan också. För att slippa spännband som man måste sätta runt båten och sådär, så har vi några sådana här boot buckles. Trycker man på en knapp där nere så lossnar den, och sen så tar man bara av den därifrån. Och sen så när man ska sätta på den igen är det samma sak. Du trycker in den där knappen, sätter på den där och sen så drar du åt lite. Sen ser du till så att den här gula saken är skyddande mot båten också. Sen drar du åt. Så är den spänd. Det gick ju jättesnabbt. Och om olyckan skulle vara framme igen och jag Edvin tappar båten mitt på vägen, så måste man ha en försäkring. Den här båten, den är försäkrad hos Sudia. Och jag har faktiskt haft någon grundstötning kanske på förra båten. Och då hade vi Sudia och det var liksom inga problem överhuvudtaget med att fixa nytt. Det gick hur snabbt och smidigt som helst. Så de kan jag varmt rekommendera. Nu hoppar vi in i båten och kollar på facken och lite andra detaljer. Hoppa nu, Tobbe! Ja, jag kommer in utan att trilla i. Vi börjar med spöfacket och sen såklart så behöver man ha en nyckel för att komma in i det. Så man kan låsa in sina spön och inte vara rädd att någon snor dem. Så öppnar man så här. Och spöfacket har plats för 4 spön. Sen har vi 2 stycken lanternor. Ända fram och ända bak. Och sen så har jag också satt ett sånt här rep där i så att man lätt när man ska lägga i båten bara kan haka fast den längst fram. Och sen så håller den när man lägger i den. Under kastdäcket här framme så gör man sig mer förvaringsutrymme. Det är ett till fack här. Men på facket här så har vi en lite stol som man kan sätta sin medpassagerare på. Kan man sitta här och njuta när andra kör fram. Men för att komma till det här facket måste man ta stolen här. Och så här behöver man också nyckel för att komma in i det här facket. Har du i skattkistan? Jag har så mycket som vågpåse, en KitKat-kasse, extra bensin om man skulle få soppa torsk och ett måttband om man skulle få en fin fisk och vill mäta den. Och här har jag också 6 stycken spöhållare som vi kommer använda höst när vi ska ut och trolla. Till höger om där man sitter och kör så finns det en instrumentpanel. Och här så har du tänder lanternorna. Du sätter på den här pumpen om det kommit in lite vatten. Sen har du också så man kan sätta på ett litet lyse här så man kan se om man behöver plocka ihop någonting. Och ett sånt här 12 volts cigarettuttag så du kan sätta in en plugg där och ladda telefoner och sånt om det skulle behövas. Jag har 2 stycken batterier i den här båten. Ett litiumbatteri som går till elmotorn och ett är ett vanligt blybatteri som går till ekolodet, startmotorn och talonen. Litiumbatteriet, det kan du inte ladda när det är minusgrader ute utan du måste ta in det. Däremot litiumbatteriet håller mycket längre än blybatteri så det är att föredra. Om det är minusgrader ute under natten och du måste till att ladda det, då ska du göra så här. Först så ska du skruva av minuspolen, alltså den svarta, och sen kan du skruva av den röda pluspolen, för annars kan du lätt få lite sån här stöt. Och sen när du ska sätta tillbaka batteriet igen så börjar du med pluspolen och avslutar med minuspolen. För att ladda de här batterierna så är det snabbt och smidigt att bara ta den här kontakten och stoppa in ett vägguttag. Då jag redan har 2 stycken båtbatteriladdare i båten. Enda nackdelen som jag riktigt ser med den här båten, det är om du åker ut på ett grisvatten och det riktigt kommer grisvågor så kan det bli lite blöt då den inte har jättehög sån där reling där fram och du har ingen sån där fönsterruta. Men det är just det som vi har Edvins båt till. Så åker vi ut på grisvatten, du kör med hans båt, skärgården och lite grundare vatten och sånt, så är den här båten helt perfekt. Om ni vill veta lite mer specifikationer av båten så kan ni kolla in veskier.se och i beskrivningen så kommer jag skriva namnet på elektroniken och på trailern och på alla de sakerna så att ni kan kolla in det. Om ni vill ha en båtreview på Edvins båt också får ni se till att klicka på gilla-knappen och prenumerera så ni inte missar det. Ni kan också följa oss på Instagram, länkar finns i beskrivningen. Ha det bra alla grisfiskare så ses vi nästa gång i den här grisbåten. Tja!